Kartografi. Woohoo. Det finns olika sorters kartor. Topografiska kartor visar höjdskillnader. Och det kan vara lite olika saker. Men det är den vanliga kartan i en atlas. Tematiska kartor. Det kan vara ett olika teman helt enkelt. Det var lite varstans. Man får kolla innehållsförteckningen på atlasen. Så hittar man vad det kan vara för något. En speciell typ av tematisk karta är kloropletkarta. Den visar värde för olika regioner eller administrativa områden. Och ofta är det statistik fördelat på en region. Till exempel antal barn födda per kvinna i ett visst område. För att man ska kunna förutse vad man behöver bygga förskolor och skolor. Det är ju bra. Sen har vi lite knepiga saker. Jorden är indelad i ett gradnät. Och det är för att man ska kunna hitta en punkt. Man börjar alltid på ekvatorn. Det är nollpunkt för halvkloten. Så ekvatorn är 0 grader norrut eller 0 grader söderut och så vidare. Norra och södra halvklotet. Om man drar linjer där runt jorden parallellt med ekvatorn så kallas de för parallellcirklar eller latitud. Den andra nollpunkten, den börjar Greenwich i London. Drar man linjer från pol till pol genom Greenwich så är det nollmeridianen. Fortsätter man dra linjer från pol till pol runt jorden så kallas det för meridianer, själva linjerna. Och då är det longituden som man får. Så latituden är norrut eller söderut. Longituden är österut eller västerut. Kalmar, här har vi punkten. Vi börjar på ekvatorn och räknar norrut. Då blir det 56 grader norr. Och räknar man från Greenwich, London, England, österut så kommer vi till 16 grader öst. Alltså får Kalmar punkten 56 grader norr, 16 grader öst. Man börjar på ekvatorn, letar norrut eller söderut. Sen tittar man på London och räknar österut eller västerut. Och sen så då anger man alltid norr eller söder först. Latituden. Sen tar vi longituden och då är det österut eller västerut. Inget konstigt. Eftersom det är 15 grader mellan två linjer. Man kan inte dra en väldig massa linjer. Då skulle vi inte se något på kartan. Då har man även delat in varje grad i minuter. Och varje minut i sekunder. På så sätt så kan man ange en punkt mer exakt. Mellan linjerna är det nämligen 11 mil. Och det blir lite jobbigt om man anger en punkt. Där man ska ha sin lilla saft- och bullefest. Och så är det någonstans inom 11 mil. Det blir jättejobbigt. Alltså, ekvatorn 0 grader eller 90 grader norrut, 0 till 90 grader söderut, där har ni halvkloten. London, Greenwich 0 till 180 grader runt halva jorden, österut eller västerut. Vi har också tid och tidszoner. För telegrafen så, och järnvägen så baserade man tid på solens upp- och nedgång. Det var det man hade. Kalmar var då 13 minuter före Växjö i tid. Det blev lite problem när man byggde järnvägen. När kommer tåget? Det blir jättejobbigt. 1884 höll man därför ett möte i Washington och bestämde att internationell standardstid ska vi ha. Man delade in jorden i 24 tidszoner. Nollpunkten var Greenwich utanför London igen. Och därefter 24 tidszoner var och en med 15 grader. Alltså 15 grader gånger 24, 360 grader, då har vi kommit ett varv runt jorden. Sverige är Greenwich Mean Time plus 1. Ibland heter det UTC. Och konstigt nog så heter den Coordinated Universal Time. Så det borde ju vara CUT, men det har man inte. Man ger det till UTC av någon anledning. Den tiden skiljer sig från Greenwich Mean Time med en sekund då det baseras på atomklockor. GMT baseras på solen. UTC ändrar man heller inte för sommartid. Så att över ett år så kommer det skilja mer än en sekund alltså. Tidszonerna följer inte exakt jordens gradnät som vi pratade om tidigare. Tidszonerna är nämligen anpassade efter landgränser och ibland finns det också halvtimmar. För att göra det lite enklare att leva i dessa länder. Väldigt stora länder så kan det vara flera tidszoner. Ryssland har till exempel 9 tidszoner.
Det är också har Ryssland löst genom att de har en egen tidszon. Alltså de har ett helt eget tidssystem. Inte Greenwich Mean Time och UTC, utan de har en helt egen för att göra livet enklare i Ryssland. På andra sidan jorden, så mitt emot Greenwich, så går datumgränsen. Här är det tidsskillnaden 12 grader mot 12 timmar, heter det, mot Greenwich. Där går internationella datumgränsen. Det betyder alltså att Asien är en dag före England. Ja, det är nämligen så att jorden snurrar, vilket leder till att solen går upp först i Asien, sen snurrar den till England. Woohoo!